2, 2 och 3. Det här är Simon G, det här är mina problem. 1 och 2 och 2 och 3. Det här är Simon G, det här är mina problem. I förintelsen dog 6 miljoner judar. Det är ju helt ofattbart. Hur kunde det bli exakt 6 miljoner? Men det var ju en fruktansvärd händelse, förintelsen. Det är viktigt att ingen blir inspirerad av den och gör någonting liknande igen. Det är därför vi aldrig mer får prata om förintelsen. Det är viktigt att den tystas ner. Ja, men det är ju inte så ofta man får fika med 2 av sina barn samtidigt. Nej. Skål. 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 Simon, är det första gången som du träffar din systerson? Det är det faktiskt. Han är jättegullig. Grattis. Vadå? Simon. Det där var väl inget bra grattis? Skitdåligt grattis. Ja. Dåligt grattis. Okej. Ska ni ha någon namnfest eller något sånt? Har ni funderat på det? Jag vet inte. Jo, vi har funderat på det, men vet inte. Namnfest. Säger man inte namngivning? Inom judendomen så är det ju egentligen briss när det är en pojke. Ni tänker väl inte omskära honom? Det tycker jag verkligen inte ni ska göra. Simon, alla tänker inte som du. Nej, men ni omskar ju mig och jag tyckte det var dålig stil. Alltså, jag hade velat bestämma det själv nu när jag är vuxen. Jag hade valt att inte bli det. Men nu är det så här att jag och många andra judar tycker faktiskt att det är viktigt. Ja, men vi har haft den här diskussionen 1000 gånger. Jag hinner inte... Alltså jag måste förbereda min stand-up. Jag kör ju stand-up ikväll. Jag måste tyvärr dra snart. Jag tänkte komma, får jag det? Det behöver du inte göra. Du tycker inte om min humor. Va? Du klagar alltid på vad jag skämtar om. Gör jag väl inte? Jo. Simon, jag tycker oftast att du är jätterolig, men det är när du skämtar om barn och pedofiler. Nej, det tycker inte jag är roligt. Nej, men kom inte då. Jag kan inte hindra dig från att köpa en biljett, men jag vill verkligen inte att du lägger det i min humor. Det gör jag väl inte? Jo. Ja, men eller hur? Det var så jag insåg att jag kan inte umgås med gravida kvinnor. Det har varit en helt underbar publik. Här kommer Isak Wahlberg. Tack så mycket. Johannes Bränning ger en varm applåd till. Wow, vilken kille. Vi ska strax släppa på nästa komiker. Jag ska bara snabbt kolla läget lite mer här. Det var roligt här gänget längst fram. Det var ni som var swingers-gänget, eller hur? Ja, kul. Gå hett till, tänker jag. Svinbra, det gick ju skitbra för dig. Ha? Grattis. Vadå? Var det ett dåligt grattis? Ja. Jättedåligt grattis. Okej. Vet ni vad, mina damer och herrar? Då har det blivit dags för nästa komiker. Ge en stor varm applåd för Simon Gärdenfors! Hallå! Jag pratade med min mamma nyligen och vi diskuterade förintelsen lite grann. Och hon sa att hon kunde inte förstå hur ett helt folk kunde bara liksom acceptera koncentrationslägerna och förintelsen som tyskarna gjorde. Men jag förstod. Ja, men det är lite som idag med köttindustrin och vi känner till slakterierna och accepterar det i mångt och mycket. Både jag och min mamma äter kött. Jag tycker det är fel att äta kött. Det tycker inte min mamma. Jag är på den onda sidan, men jag ifrågasätter hela systemet. Jag är lite som Schindler. Jag är köttschindler. Att vara vegan, liksom, jag tycker det är rätt sak i dagens samhälle att vara. Men jag kan inte riktigt låta bli att äta kött ibland för jag tycker det smakar så gott. Jag tror det kanske var så för vissa nazister också under andra världskriget att de tyckte egentligen det var fel med förintelsen, men de fuskade lite ibland. Kanske skar halsen av en jude eller 2. Men jag tycker ändå det var mer fel av dem på ett sätt för att det var ju... De agerar på grund av hat och rasism. Jag äter ju liksom, om jag äter chicken McNuggets så är det ju för att jag tycker det smakar gott. Jag äter ju inte kött på grund av hat och rasism.
Jag tycker det hade ju varit bättre anledning då om tyskarna hade serverat små gyllenbruna friterade bitar av judekött med ett stort urval av dippsåser till överkomliga priser. Hade jag ändå låtit det passera. Jag tycker i och för sig förintelsen, det låter lite... Det ordet är lite väl dramatiskt. Det känns som man tar ställning lite. Det känns som... Ja, man kan ju diskutera vilka det var som började. Kanske man skulle kunna prata om hämnden. Det är fortfarande en allvarlig händelse. Vi får aldrig glömma hämnden. Men vi kanske kan bli lite mer nyanserade i språket. Jag står mig på Anne Frank också. Jag erkänner att det är på grund av avundsjuka. Alltså jag har också författarambitioner och hon skrev en av världens mest lästa böcker när hon var 13 år gammal. Det är många som får frågan så här, vad skulle du göra om du haft en tidsmaskin? Och många som kanske skulle sagt då att de skulle åka tillbaka i tiden och dödat Hitler. Det hade inte jag gjort. Jag hade åkt tillbaka i tiden och golat ner Anne Frank. Lämnat ett litet anonymt tips till nassarna så att hon aldrig haft chansen att påbörja den där pissboken. Simon, du vill ju alltid väldigt gärna säga som du vill. Så nu tänkte jag att nu ska jag säga vad jag vill. Okej. Jag tycker att du kränker mig. Och jag tycker att du kränker många andra judar också när du säger så där som du säger. Du är på kanonhumör? Nej. Nej, men jag har träffat min morsa. Jag blir alltid cirka 30% på sämre humör efter vi har bråkat. Det är rimligt. Men när du kommer tillbaka ändå, gång efter gång, som en sån misshandlad hustru som bara kommer och knackar på med hatten i hand. Nej, men det är också för att jag får mycket nya skämtanteckningar. Jag får idéer till skämt när vi pratar om judendomen. Hon är extremt fixerad vid judendomen, men det är väldigt känsligt. Nu senast vi snackade så börjar hon nästan gråta. Varför då? Nej, för jag hade skämtat om förintelsen. Ja. Din mamma gråter, men du kommer därifrån telefonen full med nya skämtanteckningar. Lite som andra världskriget. Att judarna lider, Hitler blir världsberömd. Men vad är jag Hitler då? Ja. Men jag är ju också en av judarna. Hitler var också jude ju. Så Hitler led också. Du är precis som Hitler. Förutom att du inte är världsberömd. Just det. Jag fick faktiskt ett sms från morsan. Jag kan läsa upp det. Hon skriver så här. Jag känner mig kränkt över att du ställer dig på en scen och talar nedlåtande om mig. Visst kan jag låta bli att gå på dina föreställningar, men då vill jag veta att du slutar att överhuvudtaget tala om mig i dina stand-ups, egen eller andras podcasts eller övriga officiella medier. Jag har inte bett om att vara en offentlig person. Respektera det! Utropstecken. Alltså jag vet inte, jag bryr mig inte så mycket egentligen. Eller liksom senast jag snackade med Carl så är han jätteinne på det. Men han är inte ens jude. Vet du, han har snackat om att konvertera. Sen skittaggad på att fira Rosh Hashanah i helgen. Mamma vill att vi ska vara hos oss i år. Jag tror hon har en plan med det. Jag tror att hon ska försöka övertala Carl, få in honom i hela den här grejen så att omskärelsen ska bli av. Jag ska försöka förhindra det. Får jag komma på Rosh Hashanah? Du hatar ju att fira det. Men nu har jag en bra plan med det. Alltså nu har jag ett mål med det. Jag ska försöka övertala. Om mamma kommer med liksom argument för omskärelse så har jag argument mot. Jag har personlig erfarenhet av det. Jag kan nog... Ja, men jag tror jag kan övertala Carl om att det är en dålig idé. Ja, du kan inte hålla på bra. Alltså du får vara trevlig då. Ja. Jag ska vara trevlig och glad, men ändå komma med argument. Måste jag ha kippa på mig? Varför skulle du inte ha det? Nej, lite fult, men jag kan ha det om du vill, om det är tvunget. Måste jag säga Gutjontef?
Jag kan säga det också. Okej, kolla. Ska du komma så ska du ha kippa, du ska säga Gud Jontef och du ska hjälpa till med något. Du kan inte sitta bara hela kvällen. Nej, du får laga något eller något. Okej. Vad ska jag laga? Det vet jag inte, det behöver inte vara jättetraditionellt. Men du får liksom... Du kan inte komma med pizza eller något sånt skit. Jag kan laga något med lax kanske. Det är ju judiskt. Gud Jontef. Vadå? Skitdåligt Gud Jontef. Vad ska du laga för gott då? Jag gör sushi med lax och avokado och scampi. Såna räkor. Men du vet att skaldjur inte är kosher, va? Det vet jag, men du har ju aldrig hållit på kosher. Nej, men nu när det är Rosh Hashanah så kan man väl anstränga sig lite. Varför ska man göra det just nu? Om du ska fira Rosh Hashanah med oss, då tycker jag att du ska anpassa dig. Det är min judiska kultur och den är viktig för mig. Ibland så är judisk kultur viktig för dig och traditioner och sådär. Och ibland så kan du strunta i dem helt när det passar dig. Ja, men jag väljer ut de delarna som är viktiga för mig. Men måste jag då anpassa mig efter liksom dina helt slumpmässiga, inkonsekventa regler du sätter upp för dig själv? Simon, vet du vad jag tycker att du ska göra? Nej, jag vet inte vad du tycker att jag ska göra. Jag tycker att du ska försöka visa lite mer respekt för mig. Jag bad dig att du inte skulle prata om mig i din stand-up eller i dina poddar. Men så hör jag här nu i din senaste podd hur ni hånar mig. Hur ni läser upp det jag har skrivit. Alltså jag blev jätteledsen. Och jag tycker det är rent förskräckligt att du har sån brist på respekt till mig. Så att det är ofattbart, rent ut sagt. Vet du vad? Det här är min judiska kultur. Att skämta om min komplicerade relation till min mamma. Det är den enda delen av den judiska traditionen som jag tycker om. Det är viktigt för mig. Det är den delen jag väljer. Och det får du respektera. Jag vet att du inte har valt att bli en offentlig person. Men jag valde aldrig att bli omskuren heller. Så det var du som började. Simon, vet du vad? Jag tycker du ska prata med en psykolog. Du behöver inte äta av räkorna. Men jag kommer göra det och alla andra som vill göra det får äta det. Så kan du äta av laxen. Ja, men du kan väl diska kniven innan du skär i laxen? Varför ska jag göra det? För att jag ska äta av laxen och då vill inte jag att du ska använda samma kniv som du har haft till de där räkorna. Ja, men jag kan göra det. Nej, nu är det bara löjligt. Ja, men jag kan göra det. Jag vill. Nej. Klarar han sig? Ja, han klarar sig. Inga vitala organ är skadade och kniven landade så att bara en liten del av förhuden skars av. Så i övrigt mår han jättebra. Nu fick du som du ville. Grattis. Det var dåligt. Grattis, Simon. Nytt sms från morsan. Får höra. Jag hoppas i alla fall att du slutar nämna mig i din stand-up och dina poddar. Detta gäller även dina tecknade serier, låttexter och om du i framtiden någon gång skulle göra en sitcom. Multitalented!